Och välkommen till avsnitt 1 av en annan del av Huvudstaden. Idag är onsdag den 3 november och vi har stallvärdsgivning idag för att vi hjälper till så himla mycket i stallet. Som ni ser på min outfit så är inte vädret det bästa. Så jag har satt på mig en blottarkappa. Vi har fått dem av alla blottare som hänger i allén. Jag hittade på handskar som jag lånade, och så även den här snygga, heter det en båtsman? Kostymman? Det heter något sånt där. Så! Så, nu har vi kommit ut till uteboxarna där vi hittar ett gäng glada tjejer som är glada även fast vädret är som det är. Hej allihopa! Hej! Vad heter ni? Vi börjar här borta. Jag heter Sara. Efternamn? Sjöstedt. Vilken dag rider du på? Onsdag, torsdag, fredag. Och vilken är din favorithäst? Flow Power Betty. Okej. Hej! Hej! Vad heter du? Rebecka Persson. Vilka dagar rider du på? Tisdag, onsdag. Vilka är dina favorithästar? Star Knight. Hej! Hej! Vad heter du? Vilka dagar rider du på? Vem är din favorithäst? Treåringen. Hej. Beatrice. Vad heter du? Beatrice Linnea. Vilka dagar rider du på? Tisdag, onsdag, torsdag. Vilken är din favorithäst? Bernhard och Big Ben. Så, vad ska ni göra här i stallet idag? Vi ska rida, mocka bajs. Vilka ska ni rida på? Gladys, Charlotte. Bernhard. Backaran. Varför har ni så mycket kläder, såna här kläder på er? Ja, för att, som du ser så är vädret väldigt, väldigt fult. Ja, det regnar väldigt mycket. Vi håller faktiskt på med en dokumentär! Okej, är ni beredda på att utfodra hästarna? Ja! Ni klarar det! Klart vi kan! Nu är det dags för utfodring i stället och vi ska se hur hästarna beter sig. Oj, nu hör vi redan gnäggande. Åh, när regnar blodgjort. Här ser man hur mycket hästarna ska ha. Hon ska ha... Här är det vildsint. Här har vi en stallpersonal. Tio! Vart är han? Är han där? Stanna där. Vad gör hon? Hon är bak. Kolla till sång, kolla till sång! Achilles. Dressong. Tori. Salvador. Här ser vi gänget komma. På väg. Hur går det tjejer? Går det bra? Jag tycker ni är duktiga. Det är bra, Sara. Tori! Det är bra, Rebecka. Du gör mesta. Jag gör jobbet lättare. Bra tjejer! Vi fodrar klart hästarna och nu ska vi iväg och hämta in hästarna. Vi ses nästa avsnitt! Hallå! Nu, 3 sekunder. Jag får ta i det.